I dagens avsnitt av Projekt Camaro tänkte jag tipsa om hur man byter lamporna på en generation 4. Det vill säga från 93 till 97 är det samma sorts lampor, 98 kommer lite annorlunda. Men principen är samma för både Camaro men även alla andra entusiastbilar. Och vad vi byter till det är LED-lampor. Jag kommer vägleda och ge tips och tricks. Jag gjorde själv några misstag som jag upptäckte. Och chockerande resultat blev det när jag mätte hur många lumen de nya lamporna gav. De gav färre än de gamla, ända till jag kom på varför. Och vad som gjorde skillnaden, det ska jag också visa. Så häng med! Att skruva loss glödlamporna, eller rättare sagt lamphusen till en Camaro generation 4 93 till 97 är enkelt. Man har några skruvar som sitter. Jag tror det är 2 skruvar om jag inte minns fel när jag bytte här. Och de kit som finns, de är kompletta med kabel och lampa och hus. Så att det är bara till att skruva ihop det där. Det finns lite olika kit att välja på internet därifrån jag köpte det. Och där är det värt att vara väldigt observant. Det var mitt misstag. Jag tänkte inte noga på det utan jag utgick ifrån alla att vara korrekt märkta. Men det var det inte. När jag fick paketet så visade det sig att det var varken EC eller DOT-märkt. Vilket är ett lagkrav för att det ska bli godkänt i besiktningen. Nu hade jag tur och fick igenom det här i besiktningen ändå. Men det kan också ge andra problem. Strålkastarna bländar mötande till exempel. Om inte det är rätt spridningsbild av ljuset. Jag gjorde ett test. Jag släckte ner i garaget och mätte på cirka 10 meters avstånd. Hade beställt både halogen och LED-lampor för jag var lite nyfiken på om det var någon större skillnad. Och hör och häpna, med LED-lamporna som jag hade fått direkt inmonterade så gav de sämre lyse än originallyserna. Och det gjorde att halvljuset på original det var 777 lux och helljus 1601 lux. Och det här har jag mätt med mobilapp så den är ju inte 100% men det ger ju en rättvis indikation eftersom jag mäter på samma sätt med alla lyssna. Den nya insatsen med helljus den gav 616 på halogen. Det vill säga att det var betydligt lägre. Och varför kan man undra sig? Ja, vi ska ta och titta lite grann på siffrorna för LED-lamporna. De hade då ett halvljus på låga 318 lux. Och helljus på 616 lux. Alltså det är betydligt lägre än originallyserna. Och det här blir ju spännande att undersöka. Vad händer här? För det visade sig att LED-lamporna och halogen, de var inte alls rätt placerade i förhållande till reflektorn i lamporna. Vilket gav en betydligt sämre ljusbild. Så att för att komma runt det här problemet, jag tog loss lamporna ifrån LED-lamporna och som du kan se på bilderna så vred jag hela lampan ungefär 90 grader för att den skulle passa mot reflektorerna. Så att köper du grejer, tänk på dels att det ska vara rätt märkning för Sverige eller Europa rättare sagt. Men också att lamporna ska passa i förhållande till reflektorerna. För annars får du betydligt sämre ljusbild. När jag hade vridit dem och passat in själva LED-belysningen i förhållande till reflektorn, ja då gav det skillnad. Då fick jag betydligt bättre resultat. Och som du kan se här i bilden så ökade ljusstyrkan betydligt. Innan vi avslutar dagens avsnitt så tänkte jag nämna lite kort om lumen och lux. Många tillverkare de uppger hur många lumen det är och det ser ut att vara alldeles fantastiskt med deras siffror. Men vad som egentligen spelar roll för dig det är lux. Lumen det är hur mycket en lampa avger i ljus. Men lux det är vad det verkligen är för resultat när den träffar vägbanan i det här fallet. Så att titta på hur mycket lux det är. Vad ger den verkligen för resultat och jämför mellan många olika märken. Så lycka till med din installation av belysning. Du kommer att få mycket bättre ljus. Och tänk på att använda bra kvalitetsprodukter så du inte bländar mätträffkanterna. Tycker du det här var ett bra reportage så klicka på gilla-knappen. Och kommentera gärna om du vill tillägga något eller har egna erfarenheter eller frågor. Prenumerera gärna på kanalen så kommer du att få tips när det kommer nya artiklar.
Ha det så bra!